بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Varmt välkomna till denna Ramadan-serie där vi hoppas kunna förgylla er iftar med sura Yasin. I vers 73 fortsätter vi läsa om fördelarna boskap ger oss. Vi läser följande: och har annan nytta av dem och dricker deras mjölk. Känner de ingen tacksamhet? Det arabiska ordet masharib är pluralformen av mashrab och är den platsen som personer dricker vatten på. Men här används det för att beskriva drickandet av mjölk. Det är underförstått att denna vers säger att deras fördelar slutar inte med att dricka mjölk. Det finns även andra fördelar för dem i dessa djur. Vi drar nytta av dessa djur, men vi tackar inte Gud för dessa gåvor, den som har gjort allt detta möjligt i första början. Bland de olika välsignelserna som människan översköljts med av Gud betonar Koranen här boskapet, eftersom de har blivit en självklar del av människans liv och vi drar ständigt nytta av dem på ett eller annat sätt. Om vi inte hade dem skulle våra liv bli oerhört svårare, men eftersom djuren alltid är där till vår fördel tar vi dem för givet. Vi använder djur för att få ägg, få mjölk, göra smör, göra ost. Vi tar deras ull för att göra kläder. Vi tar deras skinn för att göra läder och slaktar dem för att äta deras kött. Men ändå visar vi sällan tacksamhet till Gud som har gett oss dessa gåvor, och ofta går vi över gränsen i massproduktion av dessa varor och får dessa djur att känna lidande. Polyteism och avgudadyrkan räknas båda två som otacksamhet för de gåvor Gud har gett oss. Idolerna ger inga fördelar till dessa människor som dyrkar dem. Vi läser i 74 versen: de sätter upp gudomligheter vid sidan av Gud och hoppas få deras hjälp. Vilket falskt antagande de gör som tror att dessa objekt, dessa idoler, kan hjälpa dem på något sätt. Hur kan de dyrka det som inte kommer rädda dem från svårigheter? Istället bör vi vända oss mot den som skapat allt, Allah subhanahu wa ta'ala. Och i nästa vers säger den heliga Koranen följande om avgudadyrkarnas slutliga öde: men dessa falska gudar förmå inte hjälpa sina trogna. De står där tvärtom som en trupp som skall kallas in till helvetet. Hur hemskt det skulle vara att bli tvingade på uppståndelsens dag att marschera bakom idolerna och sedan inte få någon hjälp från dessa i Allahs rättssal, för att sedan kastas in i helvetet. Det arabiska ordet muhtarun ska föras fram används här som ett tecken på förakt, och detta kommer vara förnedrande för dessa personer att föras fram på detta sätt. Vi läser i vers 76 följande: låt därför inte deras ord göra dig ledsen. Vi känner deras hemligheter lika väl som det de öppet tillkännager. För att trösta den helige profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam och stärka hans hjärta mot de hinder och prövningar han måste utstå säger denna heliga vers följande: låt därför inte deras ord göra dig ledsen.
Subhanallah, vilken underbar tröst detta är. Dessa ljuvliga ord från Allah subhanahu wa ta'ala. Vi alla behöver tröst, och detta är onekligen en av anledningarna till att den heliga profeten sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Koranens hjärta, aldrig gav upp hoppet och vägrade lämna islam och dess principer. De må ibland kalla dig poet, ibland trollkar och ibland andra ting, men Allah subhanahu wa ta'ala vet vad de själva gömmer i sina hjärtan eller säger med sina tungor. Vi känner deras hemligheter likväl som det de öppet tillkännager. Deras avsikter kan inte döljas från Allah subhanahu wa ta'ala, och inte heller deras hemliga planer, och inte heller deras lögner. Räkenskapens dag ska komma för oss alla, och allt existerar i Allahs närvaro. Därför är Gud medveten om allt, och vi söker hans beskydd. Vi ber till Herren av domens dag att vi är bland dem Allah kommer se på med kärlek och barmhärtighet, där vi kan förlåtas för våra synder och undgå eldens straff. Amin ya rabbul alamin, bihaqq Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.